Ja, det går bra det här också. Ska du springa fram lite? Därför. Hallå! Pappa? Pappa? Det var gott. Har vi vitlök? Vad gör jag nu då? There's no need to rush. Jag tycker du... Grab any surface. Please replace battery soon. Jag känner att jag hamnar lite fel här i världen. Nu åkte den där framåt, men jag åker ju inte framåt.